Hey, bro. Hej, Blången. Idag är det dags för dramalektion med vår dramalärare Torsten, som är väldigt dramatisk och lite skrämmande på samma gång. Fast man lär sig mycket på lektionerna i alla fall. Men stackars den som kommer för sent till lektionerna, den blir det inte roligt för. Vad har jag? Alla verkar vara här. Utom Kent och Carly, har ni sett dem eller? Nej. Fan, alltid de som är sena. Författare, Romeo och Julia. Fantastiskt, fantastiskt. Jag hade tänkt att Cosmos ska spela Romeo och Julia ska spela Julia. Åh, vad oväntat. Men jag vill ju så gärna. Nej. Nej, Julia heter Julia och råkar vara helt perfekt för rollen. Och som sagt, Cosmos spelar Romeo. Du vill inte spela Romeo. Det heter inte ens Romeo. Jag vill hellre vara svärtande stålman och flyga omkring och vara flashig. Kära lilla Cosmos, du ska spela Romeo. Och det har jag bestämt, för jag bestämmer så jäkla bra. Ella, kan du hjälpa mig att dela ut manusen? Glöm inte att läsa igenom manuset riktigt noga, för ni ska kunna er repliker utan till imorgon bitti. Jag vill andra som tänker på att de ska få ledbrott och jaga kaniner. Och så har de traktorist tänker på också. Jag har 30 sidor. Men Cosmos, det är väl inga problem för dig. Du kan använda deras superkrafter, så går vi på nolltid. Nej, nu ska du